Jag och min fru hyrde en stuga i Ljusaryd som ligger i Blekinge. Då vi kom tillbaka efter en lång fisketur så hör vi hur det liksom trummas på något i skogen utanför stugan. Det låter precis som en sorts shamantrumma som trummas i en monoton takt. Ljudet höll på i flera timmar. Samma takt hela tiden. Vi tänkte att det förmodligen bara är några hippies i stugorna längs vägen som har någon ceremoni eller liknande. Trumman höll på i någon timme till innan det slutade. På kvällen började vi sedan se en massa ljusbollar som åkte omkring efter väggarna i stugan. Vi kunde inte lokalisera det till någon ljuskälla eller liknande. Helt sjukt. Vi kunde ligga där och se hur de vandrade efter väggarna som små orber. Hur som helst så bestämde vi oss för att sova. Vi vaknade sedan upp i natten och hörde hur detta trummande fortsatte. Men nu var det utanför dörren till stugan. Och jag hörde hur det lät som att någon slog med en kapsyl mot en sten. Vi vet inte varför, men vi följde ur för att gå upp och titta och lät det bara trumma på. Vi låg bara kvar i sängen och lyssnade och somnade in till det här. När vi sedan vaknade på morgonen hade någon lagt en stor sten utanför dörren. Och på stenen låg mycket riktigt en kapsyl. Efter detta så googlade vi lite på Ljusaryd och såg via trådar att fler upplevt märkliga saker i dessa skogar. Allt kan ju självfallet ha en logisk förklaring, men det var en väldigt spöklik känsla. Sofia var bara 13 år när hon skulle sova hemma själv för första gången. Hennes föräldrar skulle iväg på en arbetsresa och hennes lillebror Anton fick följa med för han var bara 3 år. Föräldrarna ville fixa med barnvakt men Sofia övertalade dem att hon minsann kunde klara sig själv. När familjen åkte iväg klockan 8 på kvällen så skulle Sofia bara kolla på tv och sen lägga sig och sova. Hon satt och kollade på sitt favoritprogram då nyheterna plötsligt bröt in och då meddelade att en mördare rymt från ett fängelse alldeles i närheten. Sofia blev rädd och gick ner för att dra för alla gardiner och se till att alla dörrar var låsta och så där. Bredvid dörren fanns det ett fönster och Sofia kikade ut försiktigt och upptäckte att en man stod där i snön och tittade på henne. Sofia tog upp mobilen och började ringa efter hjälp samtidigt som hon kollade ut igen. Mannen var nu ännu närmare. Sofia tittade på mannen och sedan på snön och såg att det inte fanns några fotspår. Sen upptäckte hon att det hon har sett i fönstret är spegelbilden inifrån. Det var en kylig höstkväll. Jag och 2 kompisar skulle gå upp till ett vindskydd långt uppe i skogen. När vi kom dit satt vi och eldade en stund. Min ena vän som kom därifrån berättade att i den lilla kärnan vi satt vid hade en farlig man för länge sedan gått ner sig, fastnat och drunknat. Han hade då en yxa i sin hand. Kroppen hittades aldrig, men människor har sett yxan sticka upp i vattenytan till och från. Han hade bott på gården längre ner, som nu är övergiven. Gården heter Amerika. Han hade många djur där.
På väg hem bestämde vi oss för att gena över gården. Det var halvmörkt ute. Vi pratade på som vanligt längs vägen när min vän plötsligt stannade, blev knäpptyst och viskade till oss andra: "Rör er inte, det står en häst bakom oss." Självklart vände vi oss om, men ingenting var där. Då hörde vi plötsligt bjällran från hästens hals. Sedan fick vi panik och sprang hela vägen hem. När jag fortfarande bodde hemma hos mina föräldrar så hände det en massa oförklarliga saker och en del riktigt läskiga saker. Vi hyrde då en övervåning i ett församlingshem mitt emot kyrkogården. Inget läskigt med det, men så efter ett par månader så började det hända saker som man inte kunde förstå. Saker som flyttade på sig, oförklarliga ljud, dörrar som öppnades och så vidare. Men det läskigaste var när jag var ensam hemma på kvällen och jag låg i soffan i vardagsrummet och pluggade. TVn var avstängd och på TVn stod min sparbössa. Plötsligt lyfte min sparbössa från TVn och svävade fram till mitten av soffan som stod mitt i vardagsrummet där jag låg. Sparbössan stannade dock över mitt huvud och släppte sedan ner med en himla fart. Hade jag inte flyttat på mig så hade jag fått den i huvudet. Jag berättade detta för mina föräldrar som till en början inte trodde på mig. Men senare fick de vara med om samma sak. Vi har även varit med om att diskstället som står på diskbänken i köket helt plötsligt föll i golvet med koppar och glas mitt framför ögonen på oss. Detta var bara början på allt. Vi kunde till slut inte vara hemma själva för vi var så rädda att det skulle hända något. Vi började känna oss iakttagna och började höra ljud som vi inte visste vart de kom ifrån. Och att vi kunde höra att det kom någon i trappen. Vi ropade hallå och gick och kollade. Men när vi kom dit så var det ingen där. Annat som hände var att dörrar öppnades av sig själv, bland annat min garderobstör som öppnades väldigt ofta. Mitt framför ögonen på mig. Jag ville inte gå in i min garderob och hämta kläder själv på grund av att det var en så hotfull energi inne i garderoben. Var jag tvungen att gå in själv så sprang jag alltid in och hämtade det där som låg närmast för att jag kände mig så iakttagen. Till slut så bint ut med allt och flyttade därifrån.